Jaha, förra gången så sa jag att det här var sista dragracing för i år. Men jag vet inte om det var någon tidsmaskin eller någonting, för nu, den här gången är det sista gången. Men var ska vi? Nu är vi på väg till Kjula! Ja! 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 Ja!
gärna få göra den här. Thank you.
Vägen, högerbanan, 10.37 och kan bli 5.5.
står 240 km i timmen. Min återstånd på 65 år. Då är det banan om den har. Det såg ju ganska odramatiskt ut i väg, så det där finns ju mycket bra följd. På 60 foten, sen hoppar det till lite grann vid 100 meter borta. Ja, det tar sig inte effekt i den här maskinen, och nu ska vi se om man lyckas slå fast den på underlaget.
360 km/h för Stefan Tommy Karlsson. Ja, första rundan för de här på Kjula för dagen. Tack för att ni är med. Thank you.
fick även Granholm som bästa Thank you.
10, 17 och 205.
7.82. 7.82 är på den diskurs som heter Finna högerbanan. Jag vill inte se att Jim har gått in och det är så. Rätt okej, va? Och då får vi 702-315. Oj! 1.06 på 60-foten för Lina. Sådär, ja. Nu lät det bli lite friskare och bättre. Och de... Man ska ju börna med brostocker. Jonas Bober från Vingåker. Fantastiskt. Thank you.
vad som händer längst upp vid målet. Ja, det är så att man inte kan. Första morgonen 9.56 är vinna tiden. Kör en lugn och safe resa, men nej, vi ger på 10-16-204. Säsongen mer eller mindre. Ja, det verkar vara en ganska dramatisk resa. Sen får vi se. Det säger en klocka där nere som säger 11.18 och det är 5.1. Gustafsson och Börje banar där som går lite dygn, så ser vi Göran, nej inte alls, utan just det. Vallenbro inte mäktar med riktigt, utan det är på något sätt som fortsatt sådana. Basen ser vi i alla fall, och Mats Jansson. Vänsterbana, 8 sekunder. Någonting och ja, alltså,
rappar iväg. Är den 63 dessutom och 270 km i timmen. Ja, ser ut som att det var någonting som drar med sig lite grann där, så han går upp högt i väder och sen krokar det i lite av olika möjliga håll. Men nej, thank you.
sagt, det är inte alltid som det handlar om och då har vi ett utmärkt tillfälle att köra igenom grejerna. Vi på ganska ordentligt ner över. Vad hittar vi för typ av järnigran?
20 mot där inne höger och badvänster 1340 för Lima. Han rullar målet.